en helt ny video här på Malgos. Tack för att ni kollade på denna video. Förlåt för att jag var borta i typ en vecka eller två. Det är för att jag håller på och fixar en ny dator. Och då ska jag köra en ny gaming-serie. Så hoppas att ni tycker om den här lilla videon. Hej då!